And now, one of the biggest questions of life. What happens when it's over? Heaven? Hell? Nothing? Or might there be a fourth possibility? Reincarnation? Could we come back as someone else? The mysteries of life. That is, until their toddler began to talk. Har ingen syn på döden för jag vet jag kommer aldrig dit. En mycket magisk man har nu gett mig evigt liv. Jag återföds när jag dör, så vem det vet jag ej. Säg mig det min vän, och vad som händer sen. Kanske flyttas genom tiden utan att förändras alls. Eller flyttas och blir viden och förändrar allt. Sätt en kula i min skalle, du ska nu få se att överslaktat som ett ljus så kommer jag till er. Välkomnar efter livet och tar mig sedan sakta upp. Kravlandes i livet och jag saktar inte upp. Jag böjer tid och rum, för fördel för min del. Och det är som i en dröm, fast många gånger fler. Blir på nytt född och livet leker här på topp. Liket leker livet i en annan mans kropp. Har svar på livets frågor och ingen vet utom du. Du skulle bara våga, nu vet ingen eller hur. Vad händer efter döden? En föräldrars svar. När vi möter döden, vissa stannar kvar. Inga sista andetag i ett evigt kretslopp. Allting startar som från början i en annan kropp. Vet du vem du är? Ingen aning eller hur. Saknas makt och återfödas. Döden står på tur. Inga sista andetag i ett evigt kretslopp. Allting startar som från början i en annan kropp. Mina tankar bildar bilder av en hatisk skär. Brinner himlen, fintar livet när jag vandrar iväg. En vandrande själ som återskapas av en makt. Kliver in i liv, sprider prototyper av en slakt. Hugger snabbt som ett slakteri med giljotin. Fantasin är mitt liv och mitt liv är fantasin. Min aska sprids långt över dalar, ängar och hav. Titta på mitt liv som dalar med en känsla utav hat. Jag är kvar i fångenskap, har redan återuppstått 104 gånger snart. En konspiration för döden är en illusion. Min själ byter kroppar genom reinkarnation. Samma inombords, samma spöke, jag är samma monster. Jag är aldrig rädd, möter döden om jag måste. Själen lever vidare, jag skapas alltid åter. Tiden finner ingen rum i satans korridorer. Vad händer efter döden? En föräldrars svar. När vi möter döden, vissa stannar kvar. Inga sista andetag i ett evigt kretslopp. Allting startar som från början i en annan kropp. Vet du vem du är? Ingen aning eller hur. Saknas makt och återfödas. Döden står på tur. Inga sista andetag i ett evigt kretslopp. Allting startar som från början i en annan kropp. King kan inte dö. Återföds i en reinkarnation. När liv och döden återmöts i ett ingenmansland. Där jag svävar i skuggor. Det är försmaken till vad som göms bakom luggor. Där 9 man vid näsan, han blir lurad av min list. Citera sjuken bild att Gud är ateist. Det finns ingen himmel till att vända sig förråd. Får ligger bakom mitten som ett Al-Qaida-dåd. Sätt nu kniven mot min hals utan resultat. Jag kommer ändå återfödas i en kloak. Men visst från mitt förra liv och hatar gånger 3. Ska ditt liv nu möta vid och jag kommer ur det. Har fastnat i en inspiral jag inte tar mig ur. Kan inte återfödas nu på botten som ett djur. Det framkallar samma känsla som ett glas i meterkub. Reinkarnationen domnar bort mitt sinnesrum. And I just went blank. Vad händer efter döden? En föräldrars svar. När vi möter döden, vissa stannar kvar. Inga sista andetag i ett evigt kretslopp. Allting startar som från början i en annan kropp. Vet du vem du är? Ingen aning eller hur. Saknas makt och återfödas. Döden står på tur. Inga sista andetag i ett evigt kretslopp. Allting startar som från början i en annan kropp.